Nu ska det handla om kepsar. Har ni koll på Kalle Moreus? Ni vet killen med fiol som blivit lite för stor för Orsas spelmän och började göra sologrejer, alltså typ folkmusikens Justin Timberlake eller något, ja hur som helst. I hans egna tv-program Moreus med mera fick han nyligen bassning för att han hade på sig en keps med Leksand hockeylogga. SVT gick då in och suddade loggan eftersom den riskerade att klassas som reklam. Men i helgens säsongsavslutning hände det igen. Moreus hade på sig en annan Leksandskeps, alltså visserligen med en mer diskret logga. Men det ledde ändå till att programmet anmäldes till granskningsnämnden igen. Sara på CFD har försökt att gå till botten med hur det här misstaget kunde ske. Ja, jag har tagit mig till högskolan i Halmstad för att träffa en professor som troligtvis sitter på svaret kring Kalle Moreus kepsar. Jag heter Bartolomeus Larsson och har länge forskat kring det här med Leksandssyndromet. De människor som lider av det här syndromet saknar den gen som vi kallar CUP34. Alltså den gen som gör att man inte vill ha på sig en Leksandskeps. Oj, nu har det lite krångligt här. Så om man har syndromet så... Vill man till vilket pris som helst ha på sig en Leksandskeps. Oavsett vad lagen, sammanhanget eller modet tillåter. Och det är det jag misstänker att Kalle Moreus lider av, eftersom han envisas att bära den här omtvistade kepsen. Ja, hur vanligt är det här? Ja, man räknar med att ungefär en halv promille av jordens befolkning har det. Jordens befolkning, säger du? Är det här alltså universellt? Ja, absolut. Man har hittat människor i de mest avlägsna byar i Afrika som vägrar göra någonting om de inte får ha en sån här Leksandskeps på sig. Det var en kvinna i Mogadishu som man visste inte vad det var med henne. Hade hon tuberkulos, tyfus, kolera. Sen kom en hjälpsändning från Röda Korset där det råkade vara en Leksandskeps i, och sen fick hon på sig den och då förstod man precis vad det var. Ja, just det. Mm. Är det alltid kepsar? Det är alltid kepsar. Ja. För ibland så ser man ju killar och tjejer som älskar det här hockeylaget så himla mycket att de gifter sig i Leksandshalsdukar. Ja, men det ska man alltså inte förväxla med det här syndromet, utan det du beskriver, det handlar om passion och en kul happening. Okej. Okay.